Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Vägen till champion. Vi kämpar på. Det blir en video i veckan där vi kämpar oss upp mot champion och tar med våra bästa matcher. Denna gången skaffar vi över 1000 poäng. Feta plays och allt det där ska vara färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, kommentera eran arena rank. Tumma upp videon. Prenumerera på din klockan. Använd Kevster under Sport Creator. Och kolla in Kevster merch så kör vi rakt in i videon. Som det ser ut nu i alla fall. Vad står det? Länder du? Jag lander i mitten, lander jag. Where are you land? I'm landing mitten, yes. Where are you land? No. Yeah, I'm landing there. We're landing together. Hus. Jag kommer landa där, borta på det snöken. There you have kärskan. Oh, you missade kärskan. Jag missade den, men jag har något annat här. Kärskan är här. Dör jag nu, eller? Det är krisigt läge här nu. Oh, fuck han. Han fick sova! Det där är också definitionen av att få sova, streamen. YouTube, han var, alltså vet när man one-hittar någon eller skiter på någon så hårt så att de blir så ägda så de fick sova. All right? Det sprängs där. Schmack. Jag har någon här. Han död. Jag har inte någon här. He dead. Det kommer till, Ja, nu får jag röra lite då. De har lootat. Where is him? Ah! Oh shit. En är borta, vårt standardhus. Poolhuset. Han här? Nej, han snodde den. Gris. Va? Vem? Ja. En annan. Han är själv nu. Jag ska smäcka han. Ska han sova eller? Han ska sova. Åh, han sova. Ah, här är fler. Ska han sova? Han sova. Han fick sova. Han är förbannad. All right, nice. All right. Vi har lite kills nu YouTube. Vi kommer upp i division 6 snart. Och det är inte på många matcher heller, så det är nice. Så vi riftar eller? Det är halvvägs ju. Ska vi rifta eller? Ja. Men då måste vi ju bort dit. Nej, ibland får man as mycket. Här kan man rifta chefen. Jag måste hitta någon bättre vapen sen alltså. Är det folk där? Två. Where? Kör upp ovanför dig nu. Yes. Du hör dem, du hör dem. Yes, me hör dem. Me follow you. Vad gör de då? Han är 1 HP. Är han 1 HP? 1 HP. Han har penis. Han död. Det är inte min loot där. Nu lär jag som dödar han. Min jävla chef. Kom nu. Jag är en tjej. Nice legend pro. Vem är det vi ska banna? Legend. Sluta spamma Misha. Du kommer bli permbannad, okej? Okay? All right. Vi har 5 kills i landningen. Första gamet. Let's go. Nu pushar vi. Knew it. Ska jag köra ner bilen? Vi hoppar av er med. 52. 30. Du får han, nice. Jag kommer ta han här. Han död. Nice. Jävla loot. Jävla pistol, jävla. Hade de något blått, eller? Nej. Nej. Elliot, nu blir du med bannad. Vi ska snart ta in nya modstreamen. Vi kommer ansöka och få in lite mer mods och lite testmods. Du sämst, tack så mycket. Om inte du gillar mig kompis, då kan du lämna streamen. Eller så är du trevlig istället och skriver snälla saker och är en snäll människa. Kör. 7 kills, let's go. Tackar. Kolla nu. Knockad.
75 dink. Jag ska ha 10. Kör. Jag ska ha 10 igen. Taggad. Han död. Lämna han. Nej, jag smällde han. Oh shit. Här är ingen av ju. Ja. Var det han där? Okej, där. Skjut in min pil då. Jag kommer mot mig ju. Han tror han är gud. Han är gud. Fan är han ens? Han svänger in i huset. De springer. Det kom bakom dem. Nej, jag hade fuckat min vägg. Nice. Där. Bakom. Jag har tillagat det här. De har sprungit i zonen så att de är nog låga. Där nere hoppar folk. Kom igen nu, 14. Ja, det är inte de. Åh, träffa. Där simmar de under oss. Kom. Ja, det är de. De är låga, tror jag. Kör. Tack så mycket. Får du gifta subs, Lindom, eller? 5 är skada. Men alltså, ta den skada igenom, eller? Ja, om du skjuter på, om de står vid kanten av väggen så gör han det. Det brinner här nu. Där är de. 5. Åh, han fick nästan sova. Gå döda han fort. Jag har som skjuter pilar på mig. Han fick sova. Jag har folk på mig. Ja. Där är han. Ja, 5. Jag ska ha den vilken helst. Fan är han? Låg. Nice där. Bra game. Snyggt spelat för fan. Så jävla duktig då, Leon. Nu kör vi. Kom igen, 19. Kör. De har krig där uppe. Jättekrig. Kan du skjuta dem eller? I can try my best. I miss. Let's go. Okej, det är vi mot 5 lag. 9 pers, 5 lag. Så att det är 2 solos. Ja. Vad gör han? Ja, det var de. Ja, klart han var där. Träffat den enda stink på honom. Okej, lugnt. Det är lugnt. Kom igen. Jag har nog den sista. Kan du backa, eller? Ja. Jag ska smälla. Jag ska bara se vad sista är, för vi har en till med, du vet. Han är där. Ja, låt mig döda Hanna. Dessa är på han, där får han. Han skjuter här. Nice! Första gamet!
Nej, här är han. Han är krackad. Den där är hattbrocken, det där vapnet alltså. Ja, det är hattbrock, ja. Jag tyckte inte det var bra förut alltså, men nu du vet, alla skott träffar ju, man behöver inte ens sikta, vad fan. Och de är ganska stort också. Vet du vad det är då? Ohoho, han fick sova! Åh jävlar! Klipp ut den där! Jävlar, han fick den! Det är mig. Han stämmer till mitten. Jag vet. Ja, det var en krackad. Han fick också sova, Lanna. Fick han sova? See you later, dude. Han har RPG, om du är sugen. Jag får börja nicknamea Dr. Sleep. Dr. Sleep, ja. Just det. Dr. Sov. Dr. Sov. Kom nu, så drar vi. Den här var fet. 170 hans nylla, alltså. Troll Hedlund. Är han Troll Hedlund? Tror jag inte. Han är sketlåg här. Dör du? Even. Alltså den där är helt störd, den där shotgunen alltså. Nice. All right, 4 kills. Måste bli kills alltså. Pusha nu. Ligger trä här om du vill ha. Mm, jag ser det. Jag behöver brick. Maya bus. Huggy bus. Huggy buggy. For fun. Brick. Jag kan snipa er där jävla. Vänta. Faila inte matchen nu. Jag skulle aldrig faila en match. Du failar varje turnering vi kör. Han är vit, han knockad. Bye bye. Take the L loser. Var det polaren? Uppe. Toxic. Ja, det var. Kom nu. Headshots. Det var varje försök. Jag droppar ner. Nice. Snyggt. Kill one. Varför ser man vargarna genom trädet för? Jag vet inte. Jag sticker till zon alltså. Jag med. Aj. Aj, var en dörr med nästan. Jag kommer ner, Lea. Jag healar. Oh. Ah. Ska jag slå ner dem? Nej, det är lugnt. Ja, men jag testar. Jag vet inte om det är jättemycket som sitter ihop ens. Knockar. Nu åker du ner. Nej, vad fan. Wee. Han dog. Det kommer en nu framför oss. Två. Oh my god. Vit. Död. Nice. Jag har aldrig sett någon död. Fan vad du är duktig, brush. I know.
Jag har rocket launcher. Jag healar. Nice jobbat, snyggt. Jag healar. Lyssna nu, de sitter under bron och kampar. Vi måste pusha dem. Finns det HP till mig? Ja. Vänta, skjut ner en pil. Jag kommer spränga så skjuter du en pil, okej? Okay? Vänta. Vänta. Crackad. Ja. Där är han. Nice, kom igen. 20 bomb. Let's go. Här simmar ner. Nej, ta han. Oh, simmar de ner nu? Jag kan rocket rider dig, soppar du ner i vattnet. Nej, men jag är ovanför nu. Okej, rocket rider med då, kör. Kom. Okej, okay, nej. Det är någon nivå! Ah, nice, Viggan. Hallå, du Viggan. Kom. Han är så vit. Nice. Det är två lag kvar. Där krigar de. Jag vill fan ta dem i ziplinen. Jag kan rocket rida dit. Ja, vänta. Ska du rocket rida med dit? Ja. Okej, då kör de. Kom. Vi kan köra. Oj. Det där är lite fel. Hoppa. Nej. Hoppa. Va? Nej. Du måste backa lite, tror jag. Hoppa. Okej, nu. YouTube! Han är hemvitt. Han är så lack. Boom! Boom! Nice. Kom en låg. Visa dig då, din lilla fegis. Är det sista? Ja, det är sista. Ej, rocket ride, pilbåge, döda han. Rocket lag i luften, pilbåge. Kom ner. Har du rocket? Kör, kom. Rakt upp i luften. Här, kan man skjuta rakt upp? Ja, men ja, typ. Okej, är du med? Här. Vänta, jag skjuter dig. Hitåt. Okej. Jag kanske måste stå lite. Oh! Fan vad det laggar. Vad fan är han? Där är han. Jag ser inte han. Okej. Jag ser inte han. Jag ser inte han. Där är han. Brummen dödade mig. YouTube, fan. Nej, jag vet inte. Vi kan ju spela så att... Wow, han är död nu. Ta. Vad är nu benet? Ah, det laggar när man rocket rider. Det laggar som fan. Nej, inte det jag sa där. Loser. Vi kör igen, YouTube. Bra matcher som vanligt. Road to champ.